Hallå där allihop! Autorus här med lite nyheter och öppnar frågor för er att ställa här. Men först, låt oss prata om Disney+. Det har nästan gått ett år, men nu ska äntligen Sverige få den i september, om inget händer. Jag ser fram emot Disney+, inte bara för att äntligen få se Mandalorian-showen, men också klassiska Disney-dagsprogram. Jag har samlat på mig flera hundra avsnitt från flera utav serierna, men vore spännande att se vad de gör tillgängliga där. Så vad jag undrar är det några av er som är osäkra på att skaffa Disney Plus och vill först att någon person ni kan lita på, till exempel mig, ska ta mig en titt och rapportera vad de har? Ja, jag ska hålla koll på om de gör DuckTales, gamla och nya, Gravity Falls, Darkwing Duck, plus avsnitten som inte dubbades, Gargoyles på svenska, Rasten, tillgängliga, och många fler shower. Ni kan nämna shower ni hoppas de har, så kan jag ta mig en titt när jag skaffar Disney+, för en månad eller så. Så jag går på uppdrag åt er. Nu har ni några frågor ni vill ställa mig. Skriv här några stycken så väljer jag att svara på dem i en video i framtiden. Ingen garanti, beror på vad ni frågar. Och antar jag har en fråga till er. Min kanal är fortfarande lite för liten för att tjäna in pengar och det börjar bli svårare att göra videor för mig. Så jag undrar, är det några av er som skulle stödja mig på Patreon om jag skaffar den? Jag vet tyvärr inte vad för belöningar jag kan ge er som inte läggs upp här på YouTube. Ett tack såklart. Ni som inte vet vad Patreon är, det är en hemsida där man kan få följare som bidrar med en bestämd summa i månaden. Kan vara allt från 10 kronor uppåt. Det är allt som skulle räcka. En del av Patreon har då speciella belöningar tillgängliga. Ja, på Patreon så skulle jag då för alla som donerar pengar till mig, då skulle jag ge dem någon sorts speciell belöning, speciell innehåll som bara de får tillgång till. Men jag vet inte vad det skulle vara för något. Men allt som behövs är 10 kronor från en person här och där och det skulle underlätta massor. Men jag vet inte som sagt om det är värt det eller skulle hjälpa. Men nämn gärna om ni skulle stödja mig. Ni behöver inte skriva hur mycket pengar. Det är inte viktigt. Ja, jag ser fram emot att höra från er. Då hörs vi nästa gång.